under eller genom Älvstabron och färdas här i Vändö kanal heter det. På väg ner mot Baggutbron där vi hoppas vi hinner till öppning lagom. Isen dunkar på som ni märker och så mycket kylvatten hade inte läckt in igår, så att jag hoppas att det håller sig så. Vi har kunnat segla lite grann också, men här är ju smalt och så, men när vi kommer ner söder om Baggutbron så har vi ett tråkigt ställe, men sen kan vi sätta segel och fortsätta söderut. Lite vyer.